Jo, hur är läget allihopa? Välkomna ska du vara till en ny video, vlogg, video, vlogg, vlogg, video här på min kanal. Så hej och välkomna till en ny video här på min kanal hörni. Idag är det fredag, det är härliga tider. Jag har tagit helg och jag har suttit och redigerat dagens video och det är nice. I alla fall, i dagens video är vi och bovlar. Det är jag och Ian och så är det Sofia och Felicia. Så ni får jättegärna gilla videon. Jag hade inga bovlar på typ 6-10 år någonting sånt. Alltså det var skit länge sedan jag var bovla. Så hörni, om ni tycker om videon så lämna jättegärna en like. Jag har varit fett nöjd med den, den var riktigt bra. Jag fick liksom olika vinklar, så det var faktiskt underhållande och videon är ganska rolig. Så gilla jättegärna videon hörni, ni är bäst alltså på riktigt. Tack så jättemycket för alla fina kommentarer och allting alltså. Jag säger om och om igen, men ni liksom, ni slutar aldrig förvåna mig. Ni är, wow, tack så mycket. I helgen kan ni förvänta er en ny sån här åländska ord, alltså att jag lär er åländska ord, för ni har ju gått hem på de videosarna alltså på riktigt. Oh my god. Men i alla fall hörni, nu kommer videon, hoppas ni tycker om den. Ha en fortsatt trevlig helg, vi hörs i nästa video. Puss och kram, nu kör vi. Let's go. Okej, så de har redan kommit hit. Varsågod, de är där först. Tack. Jaha, det var inget. Här har vi mitt lullpojka. Okej, så jag har gjort det här på 6 år. Okej, 6 år. Första kastet. De där käggorna var nere. Det här är första kastet. De där var nere. Okej, bra. Jag vet inte hur man zoomar, men ni kanske ser. Min är den gröna. Vilken är min? Jag har ju fan. Har du kastat? Hör du våran klot? Hej. Oj. Det är bra start, Lille. Kanske jag får en. Ja, det var nog tajt det där. Tack, tack. Kom igen nu, du klarar det här. Fokus. Oj, vitt. Ja, den far. Ja, kom igen. Ja, jättebra. Ja, men den var bra. Oj, oj. Är det en strike? Nej, det är en strike. Aj, ja. Alltså okej, okej, igen. Nu killar vi då, igen. Don't see me hanging. Ja, nu. Ja, kom att oss. Kom att oss. Sista. Ja, okej. Kolla nu när jag drar strike. Det kommer aldrig ske. Jag var nära. Snyggt! Sitt ner! Just det! Jävlar! Hashtag buggy. Åh! Nej! Åh, wow! Nu kom kameran igång. Ja, han fick strike.
Ja, men det är bra. Nu måste jag göra de här. Soffan, soffan. Hello there. Oj! Där! Jag tror soffan står i vägen, men... Fy saklar vad du är bara. Det är det. Och så fick jag. Snälla, snälla sätt i soffan. Wow! But why? Var är duken? Ja. Var är den här? Så, det gick bra för mig. Första gången på 10 år, jag fick över nästan 300 poäng. Jag fick ungefär också 300 poäng. Jag var precis under 300 poäng. Och de där, Sofia fick 400 och Felicia fick 3. På mer serier, notera. På mer serier. Felicia fick ju precis under 400, så det är nice. Nej, vi kan ta alla medan vi håller på. Jag är snäll. Det är något du alltid säger till vloggen i slutet. Exakt. Ha det bra. Hej då.